Örebro Hockey Play presenteras av Tandvårdshuset på Storgatan 8 i Örebro. Restaurang Sapore samt Epiroc. Arne, det blev en riktig målvaktsmatch här i omstarten för Örebro Hockeys del. Härlig 1-0-seger mot Leksand. Hur går tankarna så här direkt efter? Nej, men det är ju fantastiskt kul att hålla nollan såklart, och att vi vinner nu efter ett längre uppehåll, det är såklart jättekul för mig och för hela laget. Nu har vi en del matcher den här veckan och såklart bra att vi börjar med en stark seger. Hur var det att kliva ut och på isen efter ett längre uppehåll, Jonas? Nej, man kände ju att det var en stund sedan man hade spelat. Matchpulsen var väl kanske lite högre än vad den brukar vara, och tycker ju vi som lag också märker ju att det är en stund sedan vi hade spelat. Och lite felpassningar från mig och från de andra, men sen när vi kommer in efter första, vi samlar oss och kommer ut riktigt starkt tycker jag i andra och tredje perioden, och tycker efter matchen att det är ändå en välförtjänt seger. Det är stark krigarseger från laget. Ja, det kommer upp stort med några riktigt fina räddningar och få också hålla nollan. Hur skönt var det här mot gamla laget? Ja, det är klart att det är jättekul att hålla nollan såklart. Det är ju alla målvakters dröm att göra det. Sen mot just Leksand så är det klart att det är lite extra känslor, och man vill ju alltid när man spelar mot dem gå in och vinna matchen och göra en stark prestation. Det är ju mycket, mycket goda gamla kompisar som fortfarande spelar där, både i ledningen och även på isen. Så det är ju väldigt speciellt, så är det. Första matchen av fyra den här veckan, hur laddar vi om inför vad som kommer skall här i veckan? Nej, vi börjar med en ny träning imorgon, och sen så är det som du säger, det är match torsdag redan och efter det lördag söndag. Så det gäller ju liksom att vi laddar om. Nu var det bra och kul att vi vinner den här matchen, men sen gäller det att ladda om och vara lika redo när torsdag kommer. Kommer du ha några tips kring målskyttet och ge till övriga laget? Nej, det vet jag ingenting om. Härligt, Jonas. Stort grattis till 3 poäng och andra nollan i SHL. Tack så mycket.